Innan du startar dumpen bör du alltid göra uppstartskontroll. Detta är viktigt för säkerheten. Gå runt maskinen med motorn avstängd. Kontrollera att det inte finns några läckage eller lösa maskindelar och att däcken är i god kondition. Kontrollera att styrledslåset är bortkopplat efter eventuell service eller transport. Se också till att batterifrånskiljaren står i läge till. På en hydrauliskt fjädrad maskin får du inte glömma att kontrollera fjädringshydrauliken vid hjulen. Försök inte att aktivera den hydrauliska fjädringen om dumpen är fastspänd eller om det finns någon i närheten av maskinen. Använd alltid ett trepunktsgrepp när du kliver upp i hytten. Detta innebär att du alltid har minst tre kontaktpunkter. Antingen med två händer och en fot, eller två fötter och en hand. Stå alltid på de halkskyddade ytorna på skärm och motorhuv när du rengör vindrutan eller backspeglarna. Använd tillgängliga handräcken för att få ett trepunktsgrepp vid alla tillfällen. Justera förarsätet och ratten så att du sitter bekvämt. Kontrollera backspeglarna. Justera dem om nödvändigt. Glöm inte att spänna fast säkerhetsbältet innan du startar motorn. Se till att parkeringsbromsen är aktiverad och att växelväljaren ligger i friläge än. Nu är du klar att starta dumpen. Vrid tändningsnyckeln till läge 1. Vänta tills maskinens uppstartskontroll avslutas. Om maskinen är extrautrustad med stöldskydd anger du den fyrsiffriga koden på Kontronix-systemets knappsats. Om kontrolllampan för förvärmning blinkar, vrid tändningsnyckeln till läge 2, vilket kopplar in förvärmningselementet. Vänta tills förvärmningen är klar och kontrolllampan slocknar innan du startar motorn. Vrid nu tändningsnyckeln till läge 3 och släpp den när motorn startar. På en hydrauliskt fjädrad maskin ställs strömställaren för hydraulikfjädringen i driftläge. Kontronix-systemet övervakar olje- och andra vätskenivåer och varnar på ett tidigt stadium via Kontronix-informationspanel om något värde avviker från specifikationerna. Använd Kontronix-knappsats för att komma åt information om bland annat motor och transmission. Kontronix-systemet har två larmnivåer. Orange varningsljus innebär att anledningen måste undersökas vid nästa planerade stopp. Rött varningsljus innebär att du måste stanna maskinen omedelbart och låta undersöka anledningen. Tänd strålkastarna och eventuell arbetsbelysning samt roterande varningsljus om nödvändigt. Justera temperaturen i hytten med hjälp av reglagen för värme och luftkonditionering. Kontrollera att bromstryckmätarna visar korrekt tryck. Det gröna fältet. Tryck ner färdbromspedalen, lägg tippreglaget i flytläge och ställ växelväljaren i körläget D. Slutligen kan du lossa parkeringsbromsen. Transmissionens elektronik kommer nu att sköta växlingen automatiskt för att tillgodose bästa möjliga komfort, bränsleförbrukning och prestanda. Hytten i en Volvo-dumper är en säker arbetsplats. Den är konstruerad enligt standard för ROPS, Rollover Protection Structure, och FOPS, Falling Object Protection Structure. Håll i ratten om dumpern välter. Försök inte lämna hytten förrän dumpern har stannat helt och hållet. Det finns två nödutgångar, dörren till vänster
och fönstret till höger. Använd nödhammaren i en nödsituation för att slå sönder nödutgångsfönstren. Hammaren kan också användas för att skära av säkerhetsbältet. Använd färdbromsen för att sakta in och stanna maskinen vid parkering. Ställ växelväljaren i neutralläge och aktivera parkeringsbromsen. Om det är en hydraulikfjädrad dumpermodell, ställ strömställaren för hydraulikfjädringen i parkeringsläge. Låt motorn svalna några minuter på tomgång och släck belysningen. Vrid tändningsnyckeln till läge 0 för att stanna motorn. Vrid batterifrånskiljaren till frånläge innan du lämnar maskinen. Fyll på full tank efter varje skift. Detta reducerar kondens i tanken, vilket kan bildas under vissa förhållanden. Utför alltid en uppstartskontroll av maskinen före användning. Använd alltid trepunktsgrepp. Två händer och en fot, eller två fötter och en hand. Gör ditt bästa för att skapa en god arbetsmiljö. Justera sidospeglarna, sätet och ratten. Använd alltid säkerhetsbälte. Kontrollera att parkeringsbromsen är ansatt och att växelreglaget står i neutralt läge innan du startar maskinen. Du kan kontrollera all viktig information via Controlnex informationspanel. Använd knappsatsen för att komma åt informationen. Controlnex övervakar ständigt maskinens samtliga viktiga funktioner. Om ett problem inträffar kommer den specifika informationen att visas i informationspanelen tillsammans med orange eller rött varningsljus. Orange varningsljus innebär att anledningen måste undersökas vid nästa stopp. Rött varningsljus innebär att maskinen måste stannas omedelbart och anledningen undersökas. Hytten är ROPS och FOPS-certifierad och konstruerad för att tåla fallande föremål och vältsituationer. Försök aldrig lämna hytten om maskinen skulle välta. Placera växelreglaget i neutralt läge och ansätt parkeringsbromsen när dumpern stängs av. Till sist, tanka upp dumpern i slutet av skiftet.